Hej, min presentation är något annorlunda. Jag har blivit ombedd att berätta lite grann om min institution och varifrån jag kommer och vad vi gör. Jag är lite nygammal i det här sammanhanget kan man säga, för att min företrädare, min kollega Francisco Villaplana, företrädde institutionen före mig, och han har varit inblandad i ett flertal projekt, bland annat med Johanna, som jag också återkommer till som ett exempel på vad vi kan göra. Jag är docent i polymera material, har jobbat med plastfrågor sedan jag minns att jag börjat forska. Har samarbetat på lite olika plan inom det här fältet, är jag ganska ny kan man säga, men har gjort lite små försök bland annat med TIA för jättemånga år sedan. Och hjälp till med Frans undersökningar när han samarbetade med Johanna också. Men som sagt, jag kommer att presentera mestadels institutionen då, så att ni får veta vilka vi är, vad vi gör och vad vi kan. Och jag blev så glad att se Lenas presentation, för du hade också siffror på hur många personer som finns på institutionen. Som ni ser så är vi ganska stor institution, 140 personer. Och vi är en stor undervisande institution där vi har väldigt många doktorander som vi tar in. Och såklart så har vi också utbildningar kring polymera material. Vi är Sveriges största institution kring organiska material. Så vi jobbar med både naturliga material och syntetiska material, vilket är ganska unikt. Och det här är våra forskningsområden, de olika avdelningarna som finns representerade. Det är ett väldigt stort spann kan man säga. Ytbehandlingsteknik till exempel, där jobbar man med färg och lim, både från naturlig råvara och syntetiska material, och likaså i olika projekt med just bevarande. Jag vet att du har jobbat med Mats Johansson tidigare kring bevarande av plast. Vi har till exempel inom avdelningen träkemi och massateknologi forskning som pågår kring bevarande av Vasaskeppet. Det projektet har pågått rätt länge. Man tittar på möjligheter att bevara trämaterialet och hur det påverkas av olika av både klimatet inomhus som nu står i nu, och hur snabbt processen går med själva nedbrytningen av materialet. Inom polymerteknologi forskas det mestadels på nya material där man tar fram material från biobaserad råvara för biomedicinska applikationer, och likaså tittar på möjligheter att bryta ner material för att kunna använda dem igen. Sen så har vi polymera material där jag tillhör. Där tittar vi mycket på karaktärisering av material. Mitt forskningsområde är plast och miljö. Och det innebär att jag tittar på hur materialen agerar när de kommer i kontakt med olika miljöer, och likaså hur miljön påverkas av att material kommer i kontakt med det. Till största delen så har jag fokuserat på att undersöka hur biologisk nedbrytning kan ske, på vilka sätt, hur man påverkar materialet, hur man kan åldra materialet mycket snabbare för att kunna se och förutspå vad som kommer hända i framtiden. Och i mitt fokus har legat mestadels på syntetiska material och på kompositmaterial. Jag ville ta upp infrastruktur. Det var väldigt roligt att höra att många av er använder så många olika karaktäriseringstekniker. Vi har ungefär 150 olika instrument på institutionen som är tillgängliga för alla. Vi kan göra allt när det kommer till makromolekylära material. Och det vi inte kan, då samarbetar vi med andra universitet såklart. Mycket av det här har redan tagits upp, FTIR till exempel, elektronmikroskopi. Vi fokuserar både på fysikaliska och kemiska egenskaper av de olika materialen och har möjlighet att till exempel ta fram spår av olika tillsatser som har funnits i materialet från början.
Ja, det här är ju då ett område som vi lägger väldigt mycket fokus på. Hur materialen bryts ner, hur fort det går, hur man skulle kunna stoppa det på olika sätt. Och som jag sa, kemisk nedbrytning, fotooxidation, termisk nedbrytning, det är olika saker som vi också testar att göra artificiellt för att inte behöva bryta ner själva materialet, utan vi kan titta på och förutspå vad som kommer hända över en viss tid. Och i naturen så sker den här nedbrytningen simultant, så att alla de här olika mekanismerna interagerar. Och som jag sa, jag har tittat mycket på biologisk nedbrytning. Alla material blir utsatta för biofilm, så att det finns olika bakterier eller alger eller mögelsporer till exempel som landar på ytan av alla material. Det finns inga som inte blir utsatta. Och då tittar på hur materialet påverkas, hur man kan möjligtvis stoppa det här angreppet, för att det påskyndar nedbrytningen mycket, mycket, mycket snabbare. Och som sagt, de interagerar kontinuerligt. Det som diskuteras på vår institution i dagsläge är hur vi ska bevara, hur vi ska bevara de material som kommer ut idag och de olika konstverken som tillverkas till exempel i naturliga polymerer idag. Och hur vi kan förutspå redan från början att förlänga tiden för de här materialen. Jag var på en utställning på Nordiska museet för några år sedan där man ställde ut alla olika plastföremål genom åren. Och man kunde se med blotta ögat att de började bli väldigt spröda. Så att de måste också omhändertas om vi ska på något sätt bevara det som material i framtiden. Ja, och då väldigt snabbt. Det här är projektet då tillsammans med Johanna som Francisco Villaplana utförde. Och nu står det i Livrustkammare. Det var fel nu. Då var det det, precis. Och det var precis det som projektet gick ut på, att jag fick inte prata mer. Projektet gick ut på att titta på den här sideskläder och försöka hitta en metod för att kunna åldra material utan att faktiskt utsätta de här kläderna för åverkan, och att kunna testa olika bevaringsmetoderna då på artificiellt åldrat material. Ja, jag kan berätta mer sen. Tack. Tack.